Även EFS har en liten monter med Afrika-tema. Här svagaste fötter bland annat. Hej. Hejsan, hejsan. Nu ska vi se här så ni ryms allihop här. Vad heter ni? Kerstin och Lina. Och Lina, du fixar Kerstins fötter. Fixar och fixar, men jag masserar dem. Masserar dem? Varför gör du det? För att alla ska få en paus på mässan, de som vill. En paus från vimlet och från informationen. Okej. Hur mycket folk har besökt er under dagen idag? Vet ej, men sen jag kom hit för en timme sen så har jag hunnit med 6 stycken utan paus. Ja, börjar du bli trött i händerna eller går det bra? Det känns fint, okej. Och Karin, hur fick du nys om att den här möjligheten fanns? Vad sa du? Hur fick du koll på att möjligheten fanns att vila det här inne? Jag råkar gå förbi. Du råkar gå förbi? Och så råkar vi titta på varandra och fråga om man vill ha vatten. Ja, tack. Vill jag gärna ha. Jaha, just det. Ja. Vilka andra utställare har du besökt under dagen idag? Kerstins kompisar som hon har tappat bort. Jaha. Och du sa det, det var nog meningen att hon skulle få lite fotmassage. Hon hade precis tappat bort dem. Och då fick vi syn på varandra. Så då sa hon med son, medan hon väntar på dem, kan hon lika väl få fotmassage. Ja, smart tänkt. Kommer du att vara här hela helgen och jobba med det här? Idag, ja. Är ni alla här kopplade till EFS på något sätt? Jag jobbar på folkhögskola som är EFS-anknuten. Jaha, ja. I Hjälmar i Dallingsås. Ja. Vi är med en EFS-anknuten kyrka som är en ekumenisk mellan Svenska kyrkan och GEX i Dallingsås. Så det är vi. Ja, Kerstin, var det så att du lyckades lokalisera dina borttappade vänner? Ja, de lokaliserade mig. De lokaliserade dig? Jag tappade faktiskt dem. Jag såg dem att det var en kyrkastid som var gratis. Så gick jag dit och tog. Och så var de borta. Ja. Och sen åkte jag hem där. Så det var guidat, sa du. Från ovan. Ja, just det. Ja, precis. Ja. Visste du vad EFS var innan du kom hit och satte dig? Nej, jag frågade, är det Svenska kyrkan? Och det var någon lokalavdelning eller vad du sa, va? Eller, ja. Inom kyrklig rörelse, ja. I Svenska kyrkan. Just det. Hur är din koppling till kyrkan i Sverige? Har du någon koppling egentligen? Jag är ju döpt och är ju med i Svenska kyrkan, men jag är inte aktiv. Nej. Men jag har ju ett andligt sinne och är intresserad av alla religioner. Just det. Ja, ja. Inte bara Jesus utan Buddha, tror jag, lika mycket. Just det. Starka varelser. Tror du att ett sånt här initiativ som EFS har gjort här nu med den här montern, att det är uppskattas bland mässbesökarna? Ja, jag uppskattar så. Ja. Jag gör det i varje fall. Och jag är massa själv. Så att jag vet ju bra det med kontakt, va? Ja, just det. Ja. Så att jag uppskattar det. Många med mig hoppas jag. Just det. Jättebra, hörni. Ha en fortsatt trevlig dag. Ja, tack. Hej.